Nu luktar falukorv. Nu minsann. Min gäst är försenad. Ni kan börja servera. Åh, jävlar. Nu kör vi. Åh, jävlar. Presentera maten. Det är fisk med en jävla smörja på. Det ser fan inte gott ut, alltså. Jävla kuk. Ersnåd, alla dåb på ål. Ja, Anna bål på ål då. Dricka, ge mig att dricka. Bär ut maten till kocken och tvinga honom att äta upp varenda smula. Fortsätt servera. Det här är Minecraft-inspirerat med korvar som träd och sallad som gräs och potatismos. Ersnåd, slottets royalistiska fingergryta. Det hon sa. Inte på samma tallrik! Jävla petig hon ska vara. Kom igen, Robban. Smakar det bra? Först höll jag på att spy, för det var ju nästan på samma tallrik. Men sen fick ju jag äta upp maten. Och det var ju underbart. Det var ju trots allt jag som var kocken till denna maten, så... Verkligen. Mm. Då kan du och din kamrat få äta upp resten. Så kanske ni lär er att alltid provsmaka maten innan ni bär in den. Resten av middagen är inställd. Jag har lite att reda ut med kocken. Inte en smula ska vara kvar när jag kommer tillbaka, förstått? Okej. Okay. Får Robba så fick maten med korven. Det är jag som är hungrig. Vad hemskt hon var. Ja. Så vad vill du äta mat? Ja, vi måste hämta svären. Så vi kan ta den. Titta, där har man massa korvar. Vi tar dem. Nej, inte det här svärdet. Det här vill jag ha. Nu har vi tillräckligt svärd så att vi kan kapa fina kurvar. Jag står här inne och blir instängd. Är du då? Ja. Ta ett steg fram. Okej, jag måste gå fram. Så.
Ah, min tå, grabbar! Jaha, min kramp i tårna. Ah! Ah, man down! Vad gör du? Man down! Ah! Ah! Ah, mina tår! Jag måste dodga så att du som jag håller fram min tå. Ah! Men tryck bara ut den. Jag håller på med det! Man måste göra det hårt, Robin, och länge. Hur fan fick du kramp i tå? Ah. Ja, när jag hukar mig ner. Då utsätts stån. Sovit du spännsidan vatten nu? Vänta. Innan vi kör den här måste jag fan fixa tån. Det kan inte hända här. Ska vi backa eller ska vi ta det här sen? Ja, vi säger det till er ifall det behövs då. Men annars håller vi där uppe för då kan vi skjuta alla samtidigt. Men var noga med dina sidor. Okej, jag håller noga höger. Jag håller noga höger. Oj, oj, fan jag råkar gå ner. Skjut dem! Man blir träffad ju! Jag har höger. Se till om det läcker. Ja, om de kommer upp dit så läcker det. Åh, över oss! På oss! Håll din sida bara, håll din sida. Åh, oh, Robin! Bakom dig! Helvete! Är det bakifrån eller? Kom upp hit! Så är jag. Ja. Det kommer ingen från andra sidan. Det är lugnt, det är ledigt. Jag har ju tänkt. Fan, jag tror inatt där kvar. Okej, det är bara en kvar. Jag låter den leva. Du kommer hit. Ja. Låt den leva så vi har tid. Jag gör det. Det är bara en kvar. Okej, är du redo? Vart är han? Okej. Håll din sida. Nej, men backa. Vi vet inte var vi kommer. Det är flygande. Då kan vi backa. När man inte vet vad som kommer, då ska man inte stå där uppe. Jo, men då kan man se allting. Ja. Två uppe höger. En nere. En flög bort. Två uppe vänster. Den andra flög också bort. Ska vi vänta ute eller? Okej, vi avancerar. Du får gå fram först, du är scout. Båda kan inte gå ut, så då dör ju båda. Jag säger det, men så gör jag det. Där är nere. Nu kommer den. Okej, håll din sida. Fire, du kan ramla ner! Fire, då! Vart är du? Längst ner. Precis under tornet på höger sidan. Där man står och börjar. Ja, vad finns det? Det finns bara flygande. Jag kan inte se någonting. Du ägde allt. Så om du bara hoppar ner dit så tror jag du kan inte rädda mig. Kommer ni eller? Fan, jag flyttar inte så jävla mycket. Kom ner, Robin! Vart är du då? Här nere på höger sidan av tornet. Längst ner, precis på vägen. Bakom dig! Ah! Tack bror. Jag har inte slagit in i väggen på en dag. Här uppe! Ja. Nice. Bakom! Vi spawn. Det är stor motherfucker. Fortsätt skjuta! Skjut! Nice! Okej, tänk till sida. Jag håller vänster. Det är två motherfuckers och de flygande. Ta de flygande först. Nej, jag blir träffad! Jag duckar för skydd! Försök ta de flygande. Vi ska gå backa, akta han kommer ut och stoppa. Ja, en av dem är nere. Nej, den grön, akta han stoppa. Okej, vi backar till boat. Nice. Jag vågar inte.
din sida. Backa, backa, backa! Ja, ja, ja. Får du regna, Robin? Jag tar dem. Ja, jag tog dem ner. Nere. Bara flygande kvar. Det är de sista, skulle jag tro. Jag vet att det är långt. Det här är jag vet. Jag menar sista vågen på den här akten. Så att säga. Jag tänkte inte att vi kommer inte heller. Nej. Jag instämmer. Ja! Holy fuck. Det kan ju vara typ 10 gånger mer intens. Herregud, det kommer ju bossen också på 10 tror jag. Ha! Sista inne bossen. Ja, det sista! Ja, det sista! Finalen! Vänta, Robin. En fistbump behöver innan den här. Pound it down. Hey, kolla vänster! Åh, fy fan! Jag går upp på vänster. Du går också upp där. Okej, det kommer tjatskrev. Ja, jag ser. Skadar han någonting? Jag tror man måste träffa han tillbaka eller något. Jag är här nere. Se till om han kommer ner. Åh oh, jävlar vad stora kulor han skjuter. Så jävla punkkulor måste vara gigantiska. Nej, jag tror jag måste gå bakom honom. Jag ser dem gå runt honom. Jag ser om jag kan flanka honom. Se om du... Kan du skjuta honom nu? Nej, det är nere! Det kommer en rullande jävel. Här är kobben. Akta, skjut dem rullande. Han kommer framför dig. Ja. Tack. Jag retirerar. Okej, håll honom där vid spelaren. Och akta bakom dig för det spånar nya tider hela tiden. Jag tar honom. Ja, det är flygande jävlar här. Ja, bra. Jag träffar. Fan, det är en jävla boss här. Det är en mini jävel. En smula fullt upp. Okej, nu. Ja, jag tog han. Får han att titta mer taget? Nej, jag träffar. Jag kommer. Det är inte tjort, jävlar. Du kan ta den. Jag ska bara vänta till rätt läge. Okej, jag håller vänster igen. Aha. Fortsätt så, vänta. Får någon titta åt andra hållet, Robin? Du upptackar hela körs. Ja. Bra, jag träffar. Åh, jävlar! Fan! Det är typ 3. 2. Jävlar, det var väg där. Fan, det var ju min! Jag blev av med min! Där uppe! Jag tror inte det spawnar fler för att träffa bossen igen. Så vi tar alla små först. Ja,
Nej, jag hann med det. Jag kastar ner en pilbåge i mitten, så har vi bara överens sen. Det finns en pilbåge i mitten. Ska vi döda dem och sen ska jag skjuta den så fort jag kan, eller ska vi döda dem först? Får de kolla åt höger? Jag håller hans vänster. Lite mer. Där, träffad. Fan. Där, jag är nere. Jag är längst ut till vänster, men det är farligt här. Nej! Jag blir omringad. Nej! Det droppar i bostadstaket om mig just nu. Mig med. Halvvägs. Jag har 10 hälta. Ska vi ta en paus och komma tillbaka, eller? Lite snabb. För jag måste bara ta av svettet. Ja, kommer de snart.